Du har ju föreslagit att skolan ska införa en litterär kanon. Mm. Alltså en lista över böcker som alla elever ska läsa, och det här skulle också kunna vara ett sätt att integrera alltså nyanlända i Sverige. Och nu ska vi testa lite dina litterära kunskaper. Oh. Vi har tre frågor här. Vem har skrivit Gösta Berlings saga? Det står faktiskt helt still. Jag vet, det är jättejobbigt när man får en sån här fråga. Nej, jag har ingen bra gissning. Ska vi prova med nästa? Eller vill du att jag ska säga det? Ja, det tycker jag. Nu får du passa på att bilda mig här. Ja, såklart. Ja, du kan säkert någon annan av Selma Lagerlöf. Ja, till exempel Jerusalem. Just det. Ja. Se, det var bara att vi valde fel fråga. Giftas? Vi... ja, du. Vi är inte på Hjalmar Söderberg. Men vi säger det för sakens skull. Dr. Glas är väldigt förtjust. Ja, fast det var inte det. Ja. Men det håller jag med om. August Strindberg. Ja, såklart. Och den tredje, Gentleman. Ingen av de här tre har jag läst. Jag tror att jag får lov att lägga på de här på min egen lista. Det är en ledamot av Svenska Akademien som har skrivit den. Nej. Claes Östergren. Mycket bra. Jag tar med vi med lämnar de här där tråkiga frågorna.